Färden ligger blank som ett nybonat golv. Det är också taket på muskelmärsan tack vare ett fantastiskt lackarbete gjort hos PR Billackering. Försommarsolen lyser äntligen över Sverige och över Uppsala och över PR Billackering. Och i den här byggnaden så finns inte bara PR Billackering utan också Biltokis muskelmärsa som efter en 5 månader nu börjar närma sig ihopmontering efter det här fantastiska bygget som utförs av framförallt Robban och Putte men också Henrik och Klarby och Martin. Men nu är det Bert och Tobbe på PR Billackering som har tagit vid. Och över natten så har själva karossen gått genom lacken. Nu ska vi få se hur det blir. Och ja, det blir den färgen som jag vill ha. Jag tyckte jag var uppe tidigt 6:30 en lördag morgon, men inte så tidigt som vissa, eller på att säga. Nej, det var bara att gå upp där. Det var lite slitsamt, men det går. Men du, har du varit hemma en gång? Ja då, det har jag. Vi körde väl till 6:30 igår bara. Det var inte så sent. Men, tjenare Bert! Hallå. Du, jag ska säga tack för senast först. Vilken fantastisk kursupplevelse jag fick igår i målarrobot, höll jag på att säga. Ja men du, det blev lite bra. Ja. Det tycker jag. En informativ liten stund där. Och dessutom så fick jag fin färg till skevan också. Ja. Men inte så, alltså nu tittar inte jag dig i ögonen för jag tittar in till vänster här. Alltså det här är ju svårt att slita sig ifrån. Berätta, vi tog ju en liten paus igår då och åkte till PR Billackering i Högdalen då för att skanna skevan. Och det var för att den här skönheten fick stå och vila lite grann. Ja, den skulle bara stå och vänta och gotta till sig med klarlacken. Så nu ska vi börja mellanslipa den för att lägga ett ytterligare lager klarlack på. Och vi gjorde på de här lösa delarna här, vi har motorhuvud och vi har skärmar och baklucka. De är färdiga, så de är mellanslipade och klara. Men du, jag måste få gå och kolla. Alltså titta på det här. Så jäkla snyggt. Jag har lite svårt att prata. Ni får ju se sånt här vackert varenda dag. Men alltså, jag vet inte om det här... Den ska slipas ner nu igen och så ska du på lite mer klarlack här. Men berätta nu Bert, vad är det nu som... jag gillar ju repetitioner, dels för att jag är lite trög. Men sen tänker jag också att om man upprepar så kanske till och med jag lär mig så småningom. När ni fick den, då var det slipgrund på den? Det var slipgrund på hela bilen då. Så hade de klossat hela bilen med 240 papper. Okay. Och det, om du nu förklarar för mig då, 240 är det ju högre siffror desto finare kon? Ju högre siffror är ju finare kon, ja. Så detta var ett bra ämne att börja slipa ner för. Sen slipade vi ner den och la ytterligare slipgrund på den för att kunna klossa i och få den lite ojämnheterna helt raka. Men vi har inte behövt spackla mycket utan den var så bra gjord ifrån början. Så vi la på det och sen har vi klossat den med ett finare papper. Ett 320, ja, kornstorlek mellan 240 och 320 efter det. Och sen efter vi hade gjort det så slipar vi över den med ett ännu finare papper med ett 400 till 500 papper. Men alltså om man pratar om det, känner man ens att det är sand på ett sånt papper liksom? Ja, man kan väl säga att man kan väl jämföra det i stort med ett, för om man pratar klarspråk, det är ett skithuspapper. Ja. Så det är väl ungefär i den nivån vi är på slutet. Wow, ja. Men det är ju otroligt. Och då var den nerslipad och sen, vad sprutades det på då? Sen efter det så tog vi in den i boxen och sen har vi sprutat på basfärgen. Och den lägger vi i 1,5 varv med bas och sen så efter man har gjort det så lägger man ett litet tunt effektvarv som man kallar det, ett tunt varv för att få en jämn yta. Sen efter det, när den har fått luftat ur så lägger man på 2 lager klarlack på det. Och de lägger man efter varandra utan mellanslipning, alltså ett lager och 12. Och sen så väntar man 10 minuter och så lägger man det andra och sen bränner man den efter det. Och sen, det var det som har hänt med den här nu. Så det är det som vi har gjort nu. Och sen nu håller vi på. I vanliga fall hade en bil varit färdig nu. Men nu vill vi ha lite bättre yta. Och då blir det en mellanslipning. Då får du lite mer djup i lacken.
Ja, härligt. Men du, jag måste fråga, stoppa dig där, för du sa att man lackar och sen så bränner man. För när jag tittar in här borta så ser det ut som en sorts så här terrassvärmare nästan. Är det värme som man sätter på bilen alltså? Du tänker på de här i hörnet där borta? Ja, det är inne här, det är en grundbox det här. Så att, men man kan även lacka mindre delar. Och då är det en lampa som kan värma dem istället för att värma upp hela boxen. Så kan man, om man då en enkel detalj eller bara en detalj, då kan man sätta på den. Så sparar man lite energi på att inte behöva värma upp hela boxen. Men Tobbe, hur bränner man här inne? Eller vad gör? Nej, då drar vi upp väggen där och så har vi ugnen på den sidan. Så det är också som en lackbox kan man säga, fast vi har värme där inne då. Okay. Hur varmt blir det då? Är det som en bastu eller blir det som att koka en... 70-80 grader, fast inte varmare än 80 tror jag det brukar vara. 60 var det väl förr. Men... Ja, men det ligger mellan 60 och 70. Upp till 80 bränner vi inte, utan nu, mellan 60 och 70 brukar vara den lagoma temperaturen. Men är det för att så att säga hasta på härdningen, eller är det så färgerna är konstruerade att de behöver bakas? Du får samma tork om du låter bilen stå, men vi har ju rätt så pressat schema, vi ska ut många bilar på en dag, så har vi den temperaturen så är det 30 minuter inne i ugnen så är bilen klar att köra ut. Sen finns det olika sorters klarlacker, så du kan få en klarlack så kör du den i 60 grader så kan det vara torrt på 10 minuter. Så det är lite olika vilken härdare och vilken sorts klarlack man använder. Sen är det ju långsammare material man använder, tumregeln är att ju långsammare material man använder ju finare yta blir det. Sen det är en kompromiss emellan hur bra man ska ha det och kvalitet. Men nu blir klarlackerna så mycket bättre och bättre med tiden så att även de snabba klarlackerna blir väldigt bra. Men, förlåt, jag bara vänder tillbaks till det här hela tiden. Igår när vi var i Högdalen så var det liksom sånt som inte jag tänker på med just den här fantastiska roboten. Vad hette den nu? Moonwalk. Ja. Alltså att den spar så enormt mycket tid för att den blandar färgerna. Man behöver inte stå och väga själv utan den väger. Men också det att det blir minimalt med spill. Vilket gör att det är hållbarhetsmässigt och så. Men jag tänker just arbetsskyddsmässigt sådär med overaller och allting och utsug är ju fantastiskt. Men det här med, apropå kvalitet på lackerna, för nu är det väl inga, alltså lösningsmedel är väl mer eller mindre borta, det är vattenlösligt med. Ja, det är ju alla basfärger, man säger kulörerna, det är vattenfärger. Så det är ingenting. Sen har vi ju klarlacken, där har de inte kommit så långt så vi kan få bort isocyanaterna, utan de har vi kvar. Och det är ju därför vi har de här utrymmena som vi har med masker och bra ventilation, för att vi inte kan komma ifrån den delen. Sen ska man inte säga att vattenbaserat är ofarligt, för att kroppen är uppbyggd av vatten. Och när du jobbar med lösningsmedel, då reagerar ju kroppen på att stöta ifrån, för den känner inte igen det. Men har du vattenbaserad färg så tar den emot det på ett annat sätt. Men så det är därför det är viktigt att skydda sig även för att använda vattenbaserat, så är det inte ofarligt, utan det finns ju farliga ämnen som man kan få i sig ändå. Så därför är det viktigt att använda skyddshandskar och så vidare. Men Tobbe, du har jobbat i 10 år sa du? Ja, det är 10-11 år. Men du har inte märkt några men sådär än? Eller jag tänkte, hur? Nej, inte än så länge. Sen är man väl som man är, men det kommer ju inte bli, och det kommer väl inte bli bättre. Men som sagt, det är väl bättre material idag än vad det var för 25-30 år sedan. Ni ska få jobba vidare, ni har ju slitit som djur verkligen den här veckan, det är helt fantastiskt. Men nu, det här tycker jag är lite kul att se ändå, när man ser, jag vet inte om det går fram i kameran riktigt, det här fantastiska purlen där. Ja, men då går det ut, vi har en skärm ute här. Ja men där, kolla vad det glittrar fint. Ja men det här är ju fantastiskt. Alltså, gud vad fint. Och det är precis som du sa Bert, det är liksom när man tittar på avstånd, om jag kollar på skärmen som står här inne, så är det ju bara en jättesvart färg. Ja. Och sen när man vänder om och tittar på den här, så glittrar det som den värsta SEMA-showbilen. Det blir lite häftiga effekter då.
Alltså gud vad ni är duktiga. Tack så jättemycket. Ja men apropå det, så går vi in, för jag skulle säga det är de här fantastiska svarta speglarna. Och sen har vi den här baklämmen som ser ut som en svart spegel. Och så går man runt hörnet och här håller Tobbe på att sabba allting. Alltså. Han är sån. Du behöver inte vara orolig, det kommer bli ännu blankare och finare sen. Fast det är ändå, för mig så är det ju lite konstigt att bara ha den här vackra blanka och sen så slipper man ner. Men nu är det då mellanslipning inför sista 2 lagren klarlack. Ja, det är det. Men vad är då det här, vad heter, är det 800 det här? Ja, 800. Sen går vi över med ett ännu finare papper. Det här är för att få bort strukturen. Sen tar vi ett ända finare, motsvarande vattenslip, motsvarande 1200 papper och går efter med. Ja, jag vet. Alltså ni tittare har till allra största delen tyckt att det ska vara silver för att det är Mercedes-sportigt eller gräddvitt för att det är klassiskt. Men ja, alltså Henrik och Klarby sa nej, svart är bra. För över tid så ser man ojämnheten mer om man ska lacka om den. Och sen sa Bert, nej, svart ska du ha men med lite pearly. Och jag kan bara säga det, titta på det här. Alltså det är helt makalöst. Kameran kanske inte riktigt gör lacken rättvisa, men jag hoppas att jag i alla fall fått ihop den och fått den på rull. Att ni kan komma och titta när vi kör runt och filmar med den. För det här, alltså det är så snyggt så det liknar ingenting. Nu tänkte jag dock att jag som ska försöka lämna de här fantastiska hantverkarna och göra sitt jobb istället för att stå och blabba med dem så att de inte blir färdiga.